Det här är inte en smörkniv. Bredvid. Ja, hej och välkomna ska ni vara till Casual Button Finding by Frimzy. Just det. Frimzy. Ja. Här är min startplatta då. Vi ska hitta knappar. Det är alltså en vanlig klassik Find the Button. Ja. Ja, det är hans första bana, så don't judge him, står det här. Det är vi. Vi ska hitta det. Jag hoppar in i stage 1 här. Okej, jag kommer. Stage 1 här. Ett klassiskt hus. Ett klassiskt trähus. Jag höll av, va? Jag kollade igenom lite avsnitt. Nej, vet du vad? Det är parkour. Där. Jag kollade igenom lite avsnitt som vi hade spelat in här. Ja. Yeah. Och när folk bara, den är ju där, ser du inte den på så här 7 minuter. Och verkligen, jag går förbi knappen och ser den inte. Så man förstår ju att folk ragear på sådana saker alltså. Jag slår ner med tavlorna. Jag gör det. En klassiker. Ja, jag ska bara klara det här. Och jag som inte kan klara parkour. Det är inte ens säkert att det är där uppe figgen. Nej, där. Varför hoppar jag där? Idiot! Ja. Det börjar bra. Nej, men idiot. Ja, jag går in och letar här då. Ingenting alltså, här, ingenting nej, där. Jag ger upp. Men figgen, vad gör du? Jag försökte gå upp för en steg. Don't do it. Du är sämst på stegar, det vet du. Ja, det är. Nu håller du på. Regeln är att hitta någon knappen så får man TP till den personen. Just det. Det bestämmer jag precis nu. Just det, jag är i alla fall uppe på taket. Ja, det gick ju skitsmid för dig. Men jag kan inte sånt där, för jag bara spelar Minecraft i 7 år. Jag har bara en sån sak. Jag hittar knappen. Nej, sluta nu! Jo. Vart? Här nere i träd. Vänta, jag är på väg. Jag säger inte var! För jag gömmer mig för dig. Det är inte här uppe i alla fall. Vart är jag? Hitta finken! Viderkakad. Här uppe på den. Så. Hitta finken. Ja, jag parkourade hela vägen upp där, men det var inte någonting där uppe. Nej, det var ju casual, så det är lugnt. Ja. Det är lugnt. Nah. Nah. Fam, the button is not here. Vad sa du? Det stod så här nere. Okej. Okay. Fam, the button. Is not here. Det är jag inne i en labyrint här nere. Ja, hej, figgen. Det gör inte jag. Wow. Jaha, hej. Där kom du. Lilla hej. Fort. Vad säger de? Fan, vad är det du säger? Vad är det inte säger om det? Vi börjar så. Ja du, Bosse. Det verkar inte som att den är här nere i alla fall. Nej. De bara lurar oss. Vad lurigt. De bara lurar! Du var ju säkert nere här. Ja, det var det ju. Vad är det här? Åh, det är en kjulkerkäst. Jaha, det fattade inte jag förut. Nej, sluta nu! Kan du se om den är bakom här? Ja, jag tänkte lite så också faktiskt. Men det är glidig på jävla vattenjäveln här, ser du. Vad coolt med kjulkerkästs. Ja, det var ett snyggt byggblock faktiskt. Ja, achievement taken. Ja, grattis. Tack så bra. Tar det bara ett år att gå upp för vattnet igen. Ja. Det gillar du. Ja, här jag tror den är där uppe va? Jag kommer inte upp figgen. Jag kommer inte upp. Vad sa du? Kan button sitta på dörren? Ja. Det tror jag. Jag har Minecraft i 7 år. Jag vet inte. I think so. Nu tänker jag så här, Whippet, att för att vi ska klara det här på det smidigaste sättet vi kan. Ja. Så är vi lugna och balanserade. Och jag tittar i svampen. Annars får du krampen. Nej, sluta nu. Försökte lite uppstämning. För att man livar upp lite stämning. Jag blir kissnödig, Higgen. Ja, men... Higgen, jag är kissnödig. Ja, det skulle jag tänkt innan vi gick ut på äventyr. Tänk att spela MMO med dig liksom. Ja, då går vi in till bossen och... vänta, jag är kissnödig. Du, jag hittar ingen knapp här. Nej, men den är ju säkert... Här är den! Du hittar viss knapp. Oh, tack. Jag kom inte någonstans. Ja,
Jag var inne i en svamp. Ja, det är självklart. Man var tvungen att stå i vattnet för att hitta. Det står så här: The Quidditch pitch for all you Harry Potter nerds like me. Aj, Kalle skrävjar. Kalle på sprången. Bara. Åh nej, är det en parkour? Nej. Ha! Är det en parkour på riktigt? Nej, det vet jag inte faktiskt. Åh hej. Nej, det gick inget bra det där. Nej men vadå? Berätta. Nej men jag ramlar ju ner. Ja, sluta med det. Sluta det lilla vippidipp. Är knappen här på någon? Jag kan ju inte reglerna i Quidditch. Hur gör jag mål? Vart har vi knappen? Är det inte, heter den inte debatten? Nej, jag vet inte. Det är ju Harry Potter. Harry Potter. Men det är ju någon typ av sån här Harry Potter-sport. Och sen så ska de väl trycka in den i... Ah, kolla här! Det finns ju... Kolla här! Ja, det finns gånger i alla såna. Okej, man kunde gå upp nerifrån. Okay. Ja. Men du, den du är vid, den blåvita där, har ja, inte där finns det ingen nedgång, nej. Ingen uppgång heller för den delen. Ja, nej, den gula där borta, den gulsvarta där borta. Ja. Den har ingen uppgång. Jo då. Har den? Nej, den har ingen uppgång, ingång. Säger jag. Ja. Så det är säkert där nere den är. Hej. Oj, ja då, bra där vi blir. Tack så mycket. Hej då. Nej, figgen! Åh! Nu skulle du vänta tills jag var där. Nu kommer inte jag ut. Såklart kommer. Du bara trycka på knappen. Ja, men figgen, jag är ju inte ens där. Jag är ju på andra sidan kartan. Jaha, vi tar en liten paus. Så där då. Så nu kommer... Jaha. Nej, jag har inte kommit. Jag har inte kommit där. Nu kommer jag där. Hej, hej. Du, jag märkte en sak här. Jag dog förut när jag skulle hoppa upp till den där. Och då började jag i början. Så jag tror att vi ska göra en sån spawn point här. Ja, och den glömmer jag alltid vilken där. Det är slash spawn point. Ja, det är så sämst. Nej, jag vill ha lite set spawn eller mer avancerat. Det är ju det som jag... Nu kör vi, letar vi efter den här knappen så vi får det här gjort. För ja. Jag blir förbannad. Redan? Vi skulle ta det lugnt och balanserat. Ja, men jag dog ju förut. Jag börjar få taskigt med att hälsa oss. Vad är det här? Jaha. Det var starten. Det var ju casual liksom, så det kan inte vara så svårt. Här. Casual button finding heter den. Den här kartan. Länk finns i beskrivningen. Jajamän. Länk finns i beskrivningen. Länk finns i beskrivningen. Hörru Daffy Duck, kom igen. Tycker jag är kissedövig. Ja, det är du säkert. Nu vet inte jag varför jag ens försökte hoppa där. Jag är här uppe. Jag har kommit upp på... jag vet inte riktigt om det här är meningen. Ja, Nobelpriset kan jag ta. Ja, det kan jag säkert ta. Jag vet inte om det är meningen att man ska vara uppe. Ja. Jaha, där står du och svärdar. Jag kollar... Oj. Jag kollar i fall... Oh, crap. Oh. Där skulle man inte ner. Här är en pil på den där lilla rackaren. Alltså? Den. Petar han något eller? Va? Petar han på något? Han petar inte på något. Ah, du menar så. Alltså pekar han på något om det var en pil? En nej. Vampyr var det? Nej, det var bara en pil i... Nej, det här då? Ingenting intressant här. Det är ju bara sagg. Shit, där. Så kan det vara här inne, tror du? Kan det vara under här? Nej. Där! Där! Figgen! Har du sett inget? Nej. Det är men, inte. jag trodde de var inne i hörlet där, men det var det inte. Crap. Inne i något av de här hörlen. Fan vad du ser ut. Du ser derpy ut alltså. Jaffa? Herpy derp. Ja, faktiskt. Det var inte så roligt. Men. Vad gör du nu? Jag leker. Bruka allvar. Okej. Okay. Det här skulle vara casual finding, sa de. Ja. Varför hoppar jag ens där? Vad är det här då? Det är en pil, ja.
Oh, vet du vad? Nej, men vad fan? Du är en jävla parkourtratt här ju. Varför simmar du i lavan? Vadå parkourtratt? Nej, men figen. Har du hoppat hela den vägen? Nej, men det går ju att hoppa upp här istället. Nej, men åt andra hållet. Du får ju titta där pilen figen, går. Figen. Jaha. Lille Glenn. Ja. Ja. Här, nu är jag här. Vad vill du mer? Ja, vad vill du med mitt liv? Hitta knappen! Och så tar du till nästa nu. Varför det? Det är för att du ska hitta knappen! Ja, men den är... Vadå, den är... Den är inte här. Alltså, inte du. Ja, men vad gör jag i lavan hela tiden? Ja, du behöver lite värme. Alltså, vi blir så kallt. Han saknar lava, det är icke kallt. Mr. Lava Lava. Mr. Lava Lava. Aj! Mr. Bombastic. Vad fan är det där? Jag blev utputtad från kanten. Alltså? Ja. Det var jag som var bakom dig och puttade på dig. Ja, men vad fan. Fast då hade du stått whippet killed figgen. Killed you? Nej, du var för att du dog av fall damage, vet du. Jaha. Sluta nu. Alltså seriöst, jag förstår inte den här. Det är ju säkert något ratt i lavan. Alltså det, ju, det finns ju bara två sorters knappar. Trä och... Sten. Ja. Helt korrekt. Vi gör en... vart ser det ut? Fast den där pilen. Är det bara för att vara tratt eller? Skit i pilen. Alltså det är ju på stenarna här någonstans. Garanterat att den är på stenarna. Den måste ju vara här. Nej, inte... Jag tror att den kanske är här under. Nu brinner jag. Du bara passar om du för att brinna. Ja, tack. Jag ser ingenting i alla fall. Ska vi se. Det är ett ställe som lavan faktiskt rinner ner på. Men där var väl där jag hoppade. Alltså, tack. Nej. Det påverkar mig. Negativt. Nu tittar jag på golven här. Du tittar på golvet, ja. Du tittar på golvet. Fan, den här banan var svår, Figge. Den här var riktigt svår. Svår eller om det är vi som är blinda som bär. Dumma i huvudet. Ja. Vad är det här? Alltså jag skulle vilja tyda de här symbolerna. Där har vi eld. Där har vi... Här! Vart satt den? Jag hoppar ner i lavan. Och så tittar in i hålet. Och så sitter den på taket där. Ja, där. Tjena. Oh, jag sa ju att vi var sämst. Ja, det var vi faktiskt. Fast andra sidan, ja. Jag vet inte om vi faktiskt var det. Den var väldigt klurig. Är den en grisbånare? Don't jump into lava, säger den här. Bara så du vet. Då tror jag vi ska göra det. Står jag och hoppar. Alltså, han den här känns jobbig alltså. Här är ett hål är som ett... går ner. Den känns alldeles för lätt i sig. Jag går ner och kollar. Hej, Tan! Ja, men jag fick vänta på trycket då. Jag måste komma till dig. Bippit, vad är du? Vad är du? Ja, men jag gick ju till det. Kall käft. Kom, så ska jag hugga dig med svärde. Nej, men sluta nu. Bre mig. Bre mig. Det här är inte en smörkniv. Bre mig. Tack. Tack, kanske god. Spawn point. Kolla dem. Miljonerna. Figgen, håll käften nu. Ge mig, tänkte jag säga. Men... Du är som en jävla smörgås. Oh, jag såg bilder. Jag såg bilder direkt. Du är så jävla trött, va? Det är det. Ja, det är faktiskt. Det är en sån dag idag, vet du. Oj då. Varför en skugga där? Kanske lite GTA sen då. Ja, kanske det. Kanske. Kan bli effektivt och bra. Jag gick upp här. Är knappen här, tror jag. Hur chili då? Nej. Figge, varför är det så konstigt då? Jo, det är för att Figgen har sovit väldigt lite. Figgen har inte sovit alls. Han ska ha minst 6 timmar sen. Du, jag undrar. Så undrar han. Om gäddan var en fisk. Jag hittar han. Ja, jag tar med fan det. Kan jag få komma över först innan du hoppar här jävlar? Nej. Kom. Okej. Smask. Stage 7. Bam!
spam! Wait! Ta spam point nu. Spawn point nu. Spam point. Ta spam point! Jaha, ett gammalt bibliotek då? Det var jag och ett gammalt bibliotek. Vi tittade igenom böckerna. Vi har döda tavlan också. De är säkert på en tavla här någonstans. Jag tror den här personen som har gjort kartan inte har koll på boundary. Nej, det tror inte jag. Eller han kunde bara byggt den ett steg upp. Liksom, eller ner eller vad det nu blir. Ja, eller, det är ju. Har han boundary här? Jag vet inte. Jo, det tror inte du. Här lärde han sig använda boundary. Precis. Lärde. Den lärde sig skriva. Vad är det här? Jag tar bort de här skitna tavlorna. Ja, når du? Nej, så, jag tar bort alla tavlor, fick dig. Ja, gör det. They are destroyed. Bam! All the tables are destroyed. Dun, dun, dun. Nej, jag vet inte vad det kommer ifrån. Här är den! Hittade du den? Vart hittade du den då? Ja, men fan! Ner, kom ner. Ja, men jag sitter fast i spindelnätet. Kom ner! Oj. Och där var den liten dö. Hopp. Alltså, hallå. Det är spawn point. Så. Knappen. Ser du inte den? Där nere. Okej, där. Smart. Don't you see it? Don't you worry about it? Oj. Kjölkerlåda. Oh, men du, snälla. Förstör inte för mitt liv. Kan man åka uppåt med dem? Ja, det kan man. Det är en skitbra hiss. Ja. Ja, men det är folk vet att sen... Här är den! På riktigt. Och... Under enderkästen. Däng! Alltså, däng. Nej, men inte kistan. Däng. Hur svårt ska det vara? Alltså, det är en ny spainpom på mig. Spain, bang! Det är inte bara jag som är trött, tror jag. Va? Hur kom jag in här då? Va? Hur kom jag in i slottet? Där ja. Där man går alltså bara rätt in, jag tänker. Det var precis som Mario brukade säga. Hur kom man in i slottet? Vad kallar man en fejkad whippit? Vad är Mario? En attratt. Ja, men. Det var inte så. Nej, vadå? Jag är ingen attratt. Nej, du är ingen attratt. Men en fejkad whippet är väl en attratt? Ja, det är han. För att locka till sig andra små whippetar så använder man en attratt. Vilken... hur orkar jag spela med dig? Hej, hej. Fan, orkar jag spela med dig. Så. Okej. Okay. Kan du sluta vara i mig? Jag är inte i dig. Undrar hur många gånger folk har sett den här... Är den där inne? Jag vet inte, jag faktiskt... Men jag undersöker saken. Jag tyckte det var lämpligt att faktiskt ta en liten titt. Här nere är ju en... En kista. Men det är väl kistor i alla de där tårna. Då menar jag torna. Tornen. Ja, du Bosse. Här har du inte många knappar i det här lilla tornet i alla fall. Det säger så, han har inte alla knappar i tornet som jag brukar säga. Jag når knappt upp här. Nu kommer du igång. Det gillar vi. Ja. Ett par år, men... Sluta nu, det är inte roligt. Den är säkert inte i torn här. Nej, stage 9. Okej, det var jag som kom åt flinten, håller jag på att säga. Men du, här är det ju en... Varför kommer vi inte in här? Vet inte jag. Varför kommer vi inte in här på något sätt? De har stängt för här. Ja, är det... Måste jag... Jaha. Här är den ju, för fan! Vart är du då? Ursäkta mig, men jag står och stirrar på den här uppe. Där är du, ja. Jag tittade ner i det hålet förut, men jag hittade ingenting. Men nu hittar jag knappen. Det var för att jag såg det från en annan vinkel. En annan vinkel? Där ja, okej. Tack. Bam! Final stage! Ja! Det står så här. This stage is dedicated to Peter Hasahuta and the Swin Chisel because they are amazing. And why the hell not? Ja, det är oklart. Jag har aldrig hört talas om dem, tyvärr.
It's dedicated to them. Oh. Hur kan man gå in i de här rackarackarna? Ja, det vet jag. Här är det hål. Här kan man gå in. Kanske inte man kan gå in på baksidan av den här rackaren. Ja, jag kanske inte behöver gå exakt där du går, tänker jag. För att just kunna här är den. Effektivisera vårt sökande. Ja, oh, kom här! Hitta man kan. Får jump boost. Gånger tre. Jo, men det... Oh, crap. Oh, crap. Nej, men kom här. Du ska hoppa och så ska vi studsa över till andra sidan. Till nästa tratt, ja. Oh. Yes. Använd studs i runisarna. Det var mitt nästa förslag. Nu vet jag ju att man kan faktiskt hoppa så här, va? Så! Nu är jag i huvudet på den här rackaren. Ja. Och... Hej! Nej. Ja, här var det tomt. Upp som en pannkaka ner till en friggen. Nu måste vi se. Oj. Nu ska jag teleportera mig till dig. Hej. Nej, varför det? Jag har inte hittat någon knapp. Nej, det vet jag inte, men... Jag glömde sätta spån på den här banan. Jaha! Good way. Här är den! Bra där! Upp i taket här framme! Du kan. Så söker du stift. Kan. Ja. Go back to lobby. Tweet congrats! Me. Congrats you, hope you enjoyed. Yay! Nu får vi döda Vippit. Nej, men... Död åt men dig. Men varför dör du inte? Så, därför jag är OP. Okay. Gott folk, glöm inte att lämna en fet tumme upp på skärmen här nu, så ser ni våra lilla figwip-ikon. Trycker ni på den så prenumererar ni på kanalen. Det får ni jättegärna göra. Yeah. Sen en liten random video här till höger. Och så syns vi imorgon. Vad säger du, Figgen? Ja, det tycker jag verkligen vi gör. Det är faktiskt softis vill du säga då? Hej då! Hej då! Hej!